Åh, ja, god sending her fra Jan Benjaminsen, det var i S-Sundur her, kanskje særlig av Sett-Nallodje, Kjørsta Vell. Borstur fra mållinjene, Aiden Leon. Hänger vi längst statu, han finns ju bälte? Nej, det hänger inte vi. Det såg så ut, men han tar ut när han sparkar och så tar han i himmelen. Det är hade inte vi. Åh, jag kan det hos honom för att läsa! För han stått av! Aiden Leo. Pekar alltid kanske att han var kanske mest skönlig för det håller vårt. Det är kanske bjöd sig, det är inte trobult. Men något när rymliga jämt. Johan. Ja ja, jag alltid jag börjar jag spjort så spelar jag ganska att komma fram stöbarna vem det snon. Här är det same rise to come till några ting men alltså det är inte faktiskt all bonus. Ja, vad det är likt. Så kom ja, kom igång för tempo igen där nere dysten. Ja ja, det händer öliga lite och ja, den är Paul Danielsen som just klarna kom in. Aiden Leo. Åh, det kan väl kanske glömma. Ja. Kan han kanske göra? Läckt right here från Aiden Leo. Åh, go Alvering. Aiden Leo finner Sebastian Lau. Nettutningar med Jamal. Sista var jag vet jag tack äkta är rättliga gott och rättliga kommer folk tja hemma lin och så kappen går mot upp i 8 sista var 0-0. Ja, det var en så det första så har någon kan det hända och ja allt det så på bordet på 8 sista nästan här tar ju käppa och vär där för någon annan. Han är så för rekord i sånt alla ju och ja. Jag var inte god så nästa gång på mål där. Men Tore Thompson var glow höjt han där nästan. Raktar. Fram till Dater Hans Jakob som är om att komma läser men tar er klarer i tafta vägna. Jörgen. Vi lagt en fyra i snö men Aiden Leo är här. Stundor i varje parten om. Ja. Janne Svabbo, langer ball fram til Fader Heiden, fyrir han skott, ja, det finnes bra, Arman Malan! Og Ulias Bukst, oi, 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 oi. Her er Amars. Og så Janne, om at jeg på en Leo her. Janne Svabbo, Peter Taktor, ut til Teit Olsen. Fotlar fyr, Eidan. Her var Stefan og Boa her framme, og vi står få av en kalt samme måler. Well, vi synna Li här av Bonchlund. Bastur lagt här till Simons av Lime. Vi vant i affär. Och attra en inväck. Så är det... Åh, oh, det bränner då! Hanna Sparsche. Åh, så! Oj, oj, oj! Och Berg. Han lagt passet, blåstøy for det også! Åh, Daniel! Vi, Alexander, og så lurer vi, og så ender det! Ja, da spør jeg, ja, det ligger vel! Åh, det er Aiden Leo som er hakstor! Bastur en støkker, støkker laser, Aiden. Fremveis, Aiden Leo. Ja, det er ikke kvendt av. Aiden Leo upp i armen. Rasmus Knudsen very well för det. Oh, en läser Bolter. Så lämpar han. Oj! Faktiskt kommer vi att jobba åt sig. Här. Aiden Leo får göra det! Och nu är vi kvar. Ser ut till att komma en fyra. Båda som fyra. Och här är Aiden Leo. Han ska lasa Estemal! Oj, just det här som Destos med.
Han bringar han och bulten stöcker för länge från honom. Så gott plåser till Aitan Leo som får en shota. Och så är mål! En Björtsrö som röjner att få omkänna ett mål. Så det är Aitan Leo som skjuter ett gott skott! Det tar vi tar han. Och så kommer det och det är Aitan Leo! Aitan Leo kommer att stanta helt väl in i ui. Det är faktiskt in i striken och tjaskala man hon. Och så sätter han hötte av balten och stövan är 2-1 till B8-trush.